Gunnar Lund, du är Sveriges ambassadör i Paris. Berätta, vad är din syn på den offentliga diplomatin i relation till den klassiska diplomatin? Ja, jag tycker det är väldigt bra att vi har satt igång som vi gjort och ägnat oss åt offentlig diplomati och diskutera den. Vi måste bara se upp, tror jag, så att det inte blir något nytt modeord och ett självändamål. För det är det inte, som jag ser, utan är just ett verktyg bland flera för att ytterst nå vad vi ägnar oss åt med diplomati. Det är att tillvarata och främja svenska intressen. Och det är viktigt så att man tar sin avstamp, så att säga, i substansen. Att man till exempel i Frankrike ser på vad vill vi, Sverige, uppnå i Frankrike och i förhållande till Frankrikes regering. När vi väl har definierat det, ja, då ser vi på verktygen, och det kan vara klassisk diplomati, men det kan också allt mer vara offentlig diplomati. Kan du ge några exempel på hur ni har jobbat med offentlig diplomati i det här sammanhanget? Kanske både traditionell offentlig diplomati, men också med hjälp av nya digitala verktyg? Ja, det tycker jag. Vi har ju gått tillväga just på det viset att vi ganska konsekvent har liksom arbetat ut strategier i en del viktigare identifierade frågor där vi vill nå vissa saker fram till franska regeringen, framförallt påverka dem. Och därefter så har vi gjort det dels naturligtvis med de klassiska instrumenten, att vi har nött trapporna i Élysée-palatset och Quai d'Orsay och på andra håll, men också allt mer definierat olika främjande projekt eller offentlig diplomatiprojekt. Det kan vara seminarier, konferenser och allt möjligt. Och vi kan använda sociala medier, vi kan twittra och blogga och ha oss och använda sådana medel. Men hela tiden inom ramen för en sammanhållen strategi. Och det tycker jag har gett resultat. Vi har till exempel gjort det på just när det gäller nätfrågorna, när det gäller alltså friheten på nätet. Så har vi gått tillväga på det viset. Och jag tycker, så vitt vi kan se, goda resultat. Det har effekt. Ja, jag tror det. Du är ju också en av de av våra ambassadörer som twittrar i tjänsten. Hur är dina erfarenheter av det så här långt? Jo, de är goda, tycker jag. Dels är det kul, tycker jag själv, att knåpa med och göra det på franska, vilket också är en utmaning. Och jag tycker man märker att det ändå blir en del genomslag när allt eftersom man får följare i Frankrike, och jag får allt fler sådana. Så är det faktiskt ett rätt effektivt sätt att just träda det offentliga diplomati handlar om, att träda i kontakt på ett bredare sätt med hela det samhälle vilket man vistas och fungerar. Och jag får allt fler reaktioner på det och har en del festliga dialoger och med franska medborgare, men det är naturligtvis väldigt mycket folk ur beslutsfattare och mediafolk och sådana som följer den. Har du något konkret exempel som du vill dela med dig av, eller några lärdomar om du vill skicka vidare till kollegor som kanske står i valet och kvalet inför att lära sig någonting nytt så här? Ja, en lärdom är att inte göra det i namn av ambassaden, utan göra det i sitt eget namn, alltså, eller som ambassadör. Man ska utnyttja sin ställning som ambassadör, men det ska samtidigt vara personligt. Så att man inte gömmer sig bakom en ambassadfasad, utan det blir ett personligt anslag, och att man gärna också flikar in bland tweetarna en del kring vad man sysslar med, är lite, om inte privat behöver man inte vara, men man gärna lite personlig. Och det där väcker intresse. Sen så har jag också märkt de få gånger jag har vågat mig att avstå normalt från att kommentera överhuvudtaget fransk inrikespolitik. Men jag har sådär väldigt, väldigt försiktigt närmat mig ämnet, och då märker man att intresset blir absolut maximalt. Och därför så ska man naturligtvis vara försiktig på den punkten, för man får inte glömma vad vår kabinettssekreterare alltid påminner om, och med all rätt, att
det är en ambassadörs tjänstbarhet får man alltid vaka över så att man inte underminerar den genom oförsiktig hantering av de sociala medierna. Tack. Okej. Okay. Tack. Tack.